jag insåg precis att det var jag som gjorde fel för att jag var en vildhäst. Vänta. Jag fick börja om. Men nu är jag redo. Jag är redo. Men det är inte jag. Nej, okej. Vad håller du på med då? Jag ska byta outfit. Jaha, men jag menar att spela in videon. Men då kan jag förklara med frågorna så länge. Jag tänkte att jag skulle printa lite frågor som jag tyckte var bra. För jag hade hittat många bra frågor. Alltså vi fick så himla många frågor. Det var helt omöjligt att ha med alla. Alltså den videon vi gjorde igår. Som, ja, gjorde klart igår när vi satt och spelade. Den är 2 timmar lång. Och vi tog inte ens med ens hälften av frågorna som vi hade fått. Oj. Hör ni fläkten i bakgrunden hos mig? Nej. Jag gör det inte. Jag vet. Jag tror inte det. Jag tänkte om min mic tog upp den. Men testa att spela in lite nu bara. Så nej, men jag tror det. Inte att ni, om inte ni hör den så borde ni inte höra sig i videon. Vad fin du var, Olivia. Tack. Men jag tänkte att jag skulle bläddra tillbaka och ta de frågorna jag tyckte var bra. Men varenda gång jag bläddrade så bytte frågorna plats. Så det var helt omöjligt. Så jag bara printade lite hejvilt. Typ lite frågor som jag vet att vi inte har svarat på innan. Eller som kanske inte alla vi har svarat på innan. Så det här blir en liten fortsättning med några få frågor. Jag vet inte hur många det blir riktigt. För jag har ju inte jättemycket kvar att lämna på min häst. Så jag får väl göra något annat om ni... Men Sture, är du snart klar eller? Ja, jag ska bara hoppas vänta lite. Ja, men då kan jag lägga in saker från min väska i garderoben så länge. Men ska vi börja med frågorna? Olivia. Ja. Vad har du för skor? Jag har... Ska ni två matcha? Ja. Jag har stiliga tävlingsstövlar. Okej. Okay. Det är de med lite lack på toppen och så. Ja. Lack på toppen. Vad är det för sadel och trends du hade nu igen? Jag har svart seniorsadel och sen så matt guvernörstrends. Då kanske vi har ett problem. Åh nej, kan ni inte vara twinsies? Jag vet att du har det här. Jag tänkte fel trends. Ja, vad sa du för sadel? Det är den där svarta. Varför har jag ett rött snöre? Den vet jag inte. Jag kan inte flytta den på den heller. Med vitt på. Jag är redo. Okej. Jag har arkeologat idag. Jag är så redo för när nya sadlarna kommer sen. Men jag tror inte att de kommer imorgon. Alltså nu när vi spelar in det här så är det tisdag kväll. Klockan är 21:28. Och här är ekot. Nej men hallå, vänta. Jag gick ju in i hemstallet. Jag bara, jag kan vara med i gruppen. Men varför ska ni två se jättefina ut och så får jag inte vara med i ert coola gäng? Nej, jag har inte betalat med mitt vampyrsmink. Nej, men alltså, nu. Sture! Ja, men jag vill vara twinsy. Men bara med Olivia, tydligen. Nej, igga er två och springa själv så syns bara jag då. Nej, men. Alltså, jag har ju levlat lite här och lite där. Men alltså, jag har levlat i Månskärbyn och i... vid New Hillcrest för att jag höll på att arkeologa där innan. Men jag har typ hela gård kvar, tror jag. Och jag har skördebygden kvar. Du åker till ett ställe och så följer vi efter och så levlar vi dina tävlingar och sen är det färdigt. Okej, men vi kan åka till ridhuset. Okej. Nu ja. Med min typ dressyriga outfit så väljer jag att åka och hoppa. Ska vi ta första frågan? Ja. Ja. Jag är jätteledsen om någon hade skrivit en asbra fråga och den inte kom med här nu för att det var helt omöjligt att hitta frågorna. Första frågan är, vad tycker ni om Airstar och har ni alltid varit på Airstar? Ja. Ja, vad tycker du? Ja. Nej, men jag tycker att Airstar nu faktiskt har gått och blivit en extremt lugn server. Jag tycker att Airstar har oförtjänt dåligt rykte. Alltså jag tror att de som säger att Airstar är så mycket drama och så mycket bråk. Jag tror inte att de är på Airstar. Nej, men det var det ju förr. Men nu är det ju tvärtom nu, typ. Ja, vi har ju hängt lite på andra servers. Inte med de här kontorna. Men alltså, jag och Olivia. Och de är ju helt sjuka. Jag tänker inte nämna någon server för då kommer någon och ska försvara sin server. Men alltså, särskilt en server. Alltså, det är så mycket drama och så mycket bråk. Och jag kände jag var tvungen att skriva till en person som också är lite äldre, låt som hon är tant, men alltså hon är vuxen och hon spelar på den servern och jag bara, alltså är det alltid så här eller är det här något typ extremfall? Och hon bara, det är alltid så. Och jag förstår inte hur de som spelar där orkar med det. Jag gillar Airstar. Alltså jag har ju alltid varit här. Jag tror inte att jag kommer byta ifrån den här servern om det inte skulle vara något extremt som händer.
min hemserver. Ja, men precis. Alltså, det är ju det. För några år sedan så var det ju väldigt mycket drama hit och dit på Airstar. Liksom. Det var tjafs i globala hela tiden. Liksom. Men nu... Sen flyttade alla de bråkiga till en annan server. Ja, jag känner istället. Lite så. Alltså, det är väldigt folktomt. Det är väldigt lugnt och skönt. Inte för att jag brukar hänga i globala eller globalt område. Alltså, liksom, jag skriver för att jag väldigt folk sällan i globala. Men jag brukar ju stå och snika på vad de skriver där. Det bästa är ju när folk skriver att de är mig. Och jag bara... This bitch... Oh. Han bara, jag är Hailey Rainstar, det här är mitt andra konto. Och jag bara, alltså du är så pinsam. Och sen kommer det alltid, jag skojar bara. De är så himla roliga de där. Åh, oh, vilket roligt skämt. Ja, jättekul. Ja. Men Olivia är en sån här utsockens. Ja. Inflyttade så. Ja, alltså jag tror jag började på, om det var Ice Cream Jungle eller Fluffy Unicorn. Något av dem började jag med Hailey. Men sen flyttade jag över till Airstar för jag ville ansöka till klubben. Ja. Ja. Du flyttar för kärleken. Ja. Det kom folk bara, va? Vad för fel på er? Fundera på att köpa en ny dator som jag kan spela på. Tips. Och sen så vet jag att det var en till här. Nej men hallå, jag vet ju att det var... Den frågan hängde ihop med något annat. Jag ska bara hitta den. Är du den eller? Ja, men jag tror att det handlar om det var... Alltså om vi rekommenderade stationär eller laptop. Alltså det är ju för- och nackdelar med båda två. Eller ja. Vad man ska säga. En laptop är ju bra... För den kan man ju verkligen ha med sig överallt. Men den blir ändå begränsad för när grafikkortet blir... Jag skrattar inte åt det, jag skrattar åt att jag failade för att jag försökte på något sätt multitaska och göra tävlingen samtidigt som jag bläddrade på min telefon. Nej, jag hade inte sparat den. Så, continue. Ja, men alltså när grafikkortet blir utdaterat eller när liksom... Och det är ju inte lika mycket minne i en laptop som i en stationär. Och det, alltså... Du kan uppdatera sånt i en laptop också beroende lite på vilken laptop du har. Alltså köper du en gaming-laptop som är gjord för att spela på så kan du oftast lägga till lite RAM-minne och lite så, alltså byta hårddiskar och så i den. Men alltså... No. Det är ju svårare än att göra det i en stationär. Det är ju rätt. De har ju både för- och nackdelar liksom. Jag vet inte om det fortfarande är så, men jag vet att när jag hade, alltså jag har ju en laptop nu som jag tappar bort hela tiden. Jag hittade den för ett tag sedan. Den hade varit borta i 3 månader då. Alltså den har varit borta i mitt hus. Jag har inte tappat bort den utomhus. Den har varit borta i huset. Men så jag använder ju inte den liksom särskilt mycket. Men jag hade en laptop för några år sedan. Och jag ville alltså förbättra den lite. Alltså den var inte jättedålig. Men jag ville liksom göra den lite bättre. Och då ville jag... Jag ville lägga till mer RAM-minne i den. Och grejen var, för att göra det så var man ju tvungen att öppna laptopen liksom. Alltså det är ganska, alltså inte öppna luckan, utan man är tvungen att skruva loss baksidan. Och grejen är att hade man gjort det på den så hade inte garantin hjälpt på den, för då hade de liksom trott att man hade så här pillrat i den. Alltså vilket vi hade gjort i så fall. Men det är ju också en grej man kanske ska kolla på innan man börja peta med grejer. Och sen tror jag, alltså både för stationära och laptops, så tror jag att det är en enkel regel som är pilla inte på sånt du inte vet vad det är. Och alltså det handlar väl egentligen om det mesta, men alltså i så fall är det nog bättre att be någon som kan visa först så att man kanske kan lära sig istället för att börja peta i saker. Ja. Alltså jag spelar ju, nu när jag precis erkände att jag tappar bort min laptop, så jag spelar ju bara på min stationära dator. Och jag tycker inte att det är bekvämt att spela på en laptop. För att jag sitter ju liksom vid mitt bord. Alltså det är ju där min dator är. Den går ju aldrig. jag flyttar aldrig på den. Den bara går iväg. Alltså typ enda gången jag flyttar på den, det är om jag har möblerat om i rummet. Och jag hade med mig den till Dreamhack. Men då satt vi liksom hela Dreamhack. Så det är väl kanske i så fall så är det ju smidigt att kunna flytta runt en laptop. Men alltså annars så ser jag bara fördelar med en stationär. Alltså, du kan ju anpassa en stationär så mycket mer efter just dig än vad du kan göra på en laptop, känner jag. Mm.
Vill du byta grafikkort en dag? Ja, men då kan du ju göra det på din stationära liksom. Medan det är lite svårare att göra det på en laptop. Men sen är det ju det att vissa folk föredrar ju laptops och vissa föredrar stationära. Alltså, just nu sitter jag på en laptop och spelar, men jag har en stationär stående jämte som är exakt lika bra som min laptop liksom. Mm. Det jag känner ju mest, det beror ju helt på vad man vill ha. Vill du ha en där du kan förflytta dig mycket med den och liksom åka iväg och spela eller så, så kan du ju köpa en laptop. Men vill du ha en stationär, så kan du köpa en stationär. Ja, alltså det är så olika typ. Mm, alltså det beror helt på vad man ska göra med den. Mm. Ska du bara ha en dator som du alltid... Men alltså nej, jag vill inte hålla på och muta vargar. Alltså om du har en dator som du har tänkt ha på samma plats hela tiden och inte tänkt ta med dig och du inte vill betala för att det är en laptop. För alltså helt ärligt, man betalar ganska så mycket pengar bara för att det är en laptop. Ja. Jämfört med en stationär. Och en stationär, där kan du köpa det mest basic där du behöver just precis nu och sen uppgradera den och köpa nya delar. Alltså det kan du som sagt med en laptop också, men alltså då betalar du ändå ganska mycket grunden bara för att det är just en laptop, särskilt om du ska ha en spellaptop. Alltså de är inte billiga och det är inte en bra stationär dator heller, men det är ändå liksom en annan sak tycker jag. För att du får ju också tänka på att en laptop sliter du ju på om du flyttar runt den och har med den. Alltså olyckor händer och saker nöts. Alltså min dator står som sagt på samma ställe, så alltså ska du bara sitta på samma ställe och spela och typ, jag vet inte, redigera eller kolla på film, alltså på samma ställe hela tiden, så köp en stationär för att man tjänar på det i längden. Ja. Och sen är det svårt också tror jag att bara gå in, alltså gå inte in i någon affär som säljer datorer och säga hej, jag vill ha en speldator. För alltså när de när jag kollade på laptops när jag köpte min förra, så alltså vi ska inte Apple-shama här, men han går och hämtar en MacBook Air och bara, här! Och jag bara, va? Nej! Det är ju inte alls det jag ska ha den till. Och han bara, ja men du får inte ut lika mycket prestanda i en stationär PC som i den här. Och jag bara, nu vet inte jag riktigt om du vet vad du pratar om, men jag kan titta utan att du försöker hjälpa mig. Han var liksom så här, ja, men han typ bara, ja men det kommer en tjej, de kan ingenting om datorer. Alltså det var typ sån han var. Så jag bara, alltså den här är inte alls det jag vill ha. För att de, ja, den kostade typ 5 gånger så mycket som en av de billigaste laptops som han typ... Han ville bara sälja alltså. Japp! Men det finns ju massa hemsidor där man kan bygga ihop datorer. Om du bara kollar upp typ vad du vill ha i den eller så kan du bara klicka i där. Och sen så hittar du någon snäll kompis som vet det här med hur man bygger datorer. Ja, men Nemo gjorde ju så när hon köpte sin... Så plockade hon ju ut sina delar och sen så byggde de ju ihop det på det företaget hon köpte det ifrån. Mm. Och så fick hon ju hem den sen. Ja, men det var ju bara att plugga in alla kablar alltså bak till på datorn och sen funkar det och så var det färdigt. Jättebra. Ja, visst det kostade nog en liten summa också för att de skulle bygga ihop det. Men alltså jag känner ju att kan man inte sådär jättemycket om just hur du ska bygga ihop en stationär, då kan det ju vara värt att lägga de extra pengarna på det. Ja, men man kan ju förstöra ganska mycket. Jag tänker på när jag ser video med folk som sitter och bygger ihop datorer utan att ha så här antistatiska, vad heter det? Så här armband. Så att det inte blir statiskt typ. Alltså datorn, man bara, vad gör du? Okej, ska vi gå vidare från nästa? Okej. Men ni två som har laptops, kan inte ni förklara vad ni har för laptops? För alltså min dator är ju liksom ihopplock med, hallå? Det som du behöver. Precis, typ. Så att jag kan ju inte be säga, ja men gå... till det här stället. Och, nej, jag hamnade av hästen. Nu får jag börja om tävlingen. Hallå? Nej, men Sture spelar på... Jag fick inte ens börja om tävlingen. Du, är jag kränkt. Jag tänker inte göra den här tävlingen mer. Jag fick inte ens det som alternativ. Jag ramlade av hästen och sen förlorade jag. Åh, nej. Då bara, du är för dålig gå. Nej, men Sture sitter och spelar då som sagt på en laptop som är 4 år i år. Det är en Acer Aspire V Nitro, tror jag. Jag tror det i alla fall. När jag köpte den då, som sagt, för 4 år sedan så la jag 10 000. Och då var den bäst på marknaden. Olivia sitter på en HP Omen. Den är 1 år gammal. Och jag tycker den funkar bra. Den passar mina behov, liksom. Och jag gav
typ 10 000 för den också. Så... Sambo köpte en ny laptop nu som han har iväg sedan han är på jobbet. Och jag sa ju till honom typ att ja, men den är ju alldeles, alltså den, behöver du verkligen det som är i den? Liksom, alltså för den var verkligen så här nyast på marknaden. Och han la 14 för den. Så alltså det, laptops är svindyra. Men det är ju det, för den kostnaden du lägger på en laptop kan du få alltså nästan en dubbelt så bra stationär. Ja. Men det är ju just det också liksom, ska du ut och resa mycket och sådana grejer, då är ju en laptop bra på det sättet. Men så som Janne sa innan, vet du att du kommer sitta vid det där skrivbordet hela tiden och spela, ja men då satsa hellre då på en stationär. Eller så gör man som jag har två, och så kan man tappa bort den ena. Ja, det kan man ju. Men jag har ju den för att, alltså om vi säger att, ja men jag bestämmer mig för att åka och hälsa på Sture en helg. Och så vill vi sitta och vara nördiga tillsammans och typ spela Star Stable och levla eller någonting. Då är det så smidigt att kunna ta med den. Men alltså det är ju inte en sån dator som jag skulle få för mig att sitta och spela in videor och redigera och grejer på. För alltså det är ju därför jag har min stationär. För den är ju liksom byggd för att klara det. För alltså det är krävande, det tar tid. Alltså det kräver mycket av datorn. Jag kan inte ens använda min dator medan jag renderar videos. Nej, för alltså grejen är att, har du märkt det Olivia? Vi kan ju sitta och, jag kan sitta och spela Star Stable helt som vanligt utan lag. Och vi kan sitta och streama film och så samtidigt utan att det märker av det. Alltså ibland är det att den blir lite vild med ena fläkten, men det är för att fläkten sitter löst. Och jag har varit för lat för att plocka bort mina skärmar för att stå framför datorn och öppna upp hela datorn och sätta dit den igen. Så att den, ibland så låter den som att den vill ge upp om livet, men alltså, nej, den får jag överleva. Jag tänker att om vi ändå snart ska flytta så kan jag ta det då. Han får överleva. Ska du får vi ta sätta en post-it-lapp på datorn så du inte glömmer av det. Festfläkten vid flytt. Det blev ja, lite så, eller bara en post-it-lapp. Ska vi ta nästa? Ja. Vad tycker ni om James Charles-dramat? Vi fick den här frågan så mycket så jag känner att vi måste typ ta upp den. Annars kan vi få den i en fråga i kommentarsfältet. Ajis. Om vem då? Okej. Det är en YouTuber, Sturis. Ja, han är så här okay. beauty-guru. Jag känner att Olivia har mer koll än vad jag har. Ja, men alltså grejen är det är lite så här mitt pleasure att sitta och kolla på när folk sminkar sig, för jag tycker det är så häftigt hur de bara kan få till med lite färg och skuggor och sådär. Men han är en YouTuber och håller på med sminkvideos mestadels. Han har väl några andra videos. Nu har det blivit drama mellan honom och en annan YouTuber som heter Tatti. Oj då. Hon är också en sån här beautyguru. Oj då. Och det är väl så här typ att hon har ett märke med så här typ vitaminer. Och så blev hon väl liksom, så blev det att James Charles, han var på en festival i USA som heter Coachella, och så promotade han ett annat vitaminbolag istället för hennes bolag. Och då blev hon lite sur på honom, så hon gjorde typ en expose-video om att han inte promotade hennes piller och att hon, eller att han inte... Alltså hon, det var väl... Alltså det kändes typ som att hela grejen handlade om att hon var lite butthurt för att han inte ville promota hennes saker. Och sen så tog hon upp massa så här att han... alltså som jag har förstått det så är han homosexuell. Eller han bisexuell, jag vet inte. Jag tror han är homosexuell. Ja, alltså strunt samma, det spelar ingen roll. Nej, nej. Men då gick hon ut och sa att han hade... Alltså raggat på killar som var straighta. Och så här försökt övertala dem att jo men du är visst bisexuell och alltså så här. Och hon fick honom att låta som alltså ett creep mer eller mindre. Ja men typ som att kändiskapet hade gått, alltså stigit att han trodde att han kunde göra vad han ville bara för att han var en stor YouTuber. Alltså han hade många miljoner prenumeranter och han blev ju av med jättemycket prenumeranter när det här hände. Och det var folk som la ut så här bevisvideor. De la ut videor där de typ men han har gjort det här och det här och han har sagt det här, men sen så gjorde han en video där han visade liksom så här vad som hade sagts emellan olika människor. Alltså jag vet inte, jag har inte tittat på några kanaler från början, så jag vill liksom inte ställa mig på någon sida, men det känns lite
Alltså jag tycker det känns lite fel att någon som är så pass mycket äldre, alltså man ska inte få bete sig hur som helst bara för att man är ung. Men hur gammal sa du att han var, Olivia? Han var ju inte gammal alls. Han är 19 och hon Tati är typ 37. Mm. Alltså hon är ju en bra bit äldre och har ganska mycket mer livserfarenhet. Hon bor, alltså, jag antar att hon har varit på YouTube längre än vad han har varit. Mm, men på internet överlag, alltså hon borde veta vad som kan hända om man utsätter någon för den sortens video, alltså där man lägger upp att den personen har gjort det här och det här. Men alltså egentligen så känns det inte som att hon hade några bevis. Och det jag tycker är märkligast av allt det här är att hon sitter och säger att, oj, att hon har varit liksom hans typ mentor och hon har varit som en mamma för honom. Men nu så till Sandfield kanske? Sandfieldgården? Men alltså, och nu liksom när han inte ville promota hennes vitaminer så känns det som att då var det helt plötsligt inte okej att han gjorde alla de här sakerna längre, och då skulle hon tala ut om det. För alltså det spelar ingen roll om hon typ säger att jag tyckte att det här var fel innan, för även om hon tyckte det, alltså om man inte står upp för någonting man tycker är fel, då håller man ju på ett sätt med den som gör fel. Tycker jag i alla fall. För att ja, alltså så som då jag gör man ju ingenting åt det. Av det ni har berättat så hade ju hon ju lika väl kunnat säga, ja men redan när det skedde, att nu har du gjort fel. Och sen är det ju flera som liksom har gått ut med det, men de har ju inte haft några bevis så. Alltså av det jag har sett, vi har ju bara kollat på lite så här random videor, eller jag har i alla fall, när Olivia har suttit där också, vi brukar ju titta på videor tillsammans på min ena skärm medan jag spelar på den andra, Olivia sitter i soffan bakom mig. Så det är liksom typ bara där, alltså jag vet liksom inte hur långt bak det här sträcker sig och hur djupt det går. Men det jag tyckte var så himla sjukt, det var ju att det kändes som att visst, det är jättefel att försöka tvinga sig på killar som inte är intresserade av andra killar. Men alltså, det är jättehemskt. Och det var väl kanske inte så schysst gjort att inte promota hennes. Jag vet inte, men sen har det kommit fram att han har gjort det jättemycket. Han har ju pratat jättemycket om hennes märke. Och så som han säger det, så säger han att han inte har fått betalt för av det andra märket. Så att det handlar liksom inte om pengar för hans del. Men alltså sen vet man ju inte till 100% vad som är sant. Men det känns som att folk skapar en sån hatstorm för de två grejerna. Och det känns som att för när det började så här, för folk började sprida det här på Facebook. Det var där jag såg det första gången. Och jag liksom bara, shit, vad har den här människan gjort? Har han typ sparkat ihjäl en hundvalp på öppen gata framför folk? Vad har han gjort? Varför är han så hemsk? Och så var det här. Och jag liksom bara, aha. Och jag vill liksom inte förminska någons problem om det är så att någon har blivit utsatt för samma sak. Men ändå, det kändes liksom som att det var så sjukt stort. Och så var det liksom det här. Och jag... alltså, det låter ju som de har typ gjort en höna av en fjäder ju. Jag tror att de har gjort en hel hönsfarm av en fjäder, helt härligt. Ja, men det är liksom... Vi sa ju det också när vi pratade om det när det först blossade upp, att det känns som att det borde vara något mer som ligger till, för att bara de där två sakerna ska inte få en sån shitstorm rent ut sagt. Nej, men jag tyckte det var jättemärkligt. För det är ju bara, alltså det är bara att dra en parallell mellan James Charles och sen så vad Logan Paul gjorde när han var i Suicide Forest. Och han förlorade ju ingenting på det, utan det var liksom så här, det blev lite hat och sen så var det typ över. Och nu, fast nu känns det som det är så himla uppblossat, så jag har ingen aning om vad det är som händer. Jag vet inte om det typ kanske var lite tråkigt i det amerikanska YouTube-communityt, och nu händer en grej så alla bara, oh my god, det hände en sak. Ja, men det ni har berättat, så får jag så här vibbarna av att typ, ja men som du sa, Janne, det har inte hänt någonting. Nej. Hos dem, därav att okej, nu skapar vi det här bara för att alla ska ha liksom content att kunna göra. Ja. Men lite så. Ja, nej men alltså jag vet inte vad jag ska tycka egentligen. Jag tycker att det är så sjukt överdrivet från båda håll. Samtidigt så tycker jag ju, alltså jag tycker ju synd om honom. Om vi säger att han är helt oskyldig och inte har gjort, alltså med flit liksom stött på killar som är straighta och fått någon och bli obekväm. Säg att han inte har gjort det alls med avsikt, utan han har på riktigt trott att de här killarna, alltså var intresserade av honom, att de liksom flörtade tillbaka. Tänk då att få en sån stämpel när man är 19 år gammal, att man är ett creep som liksom, alltså förstår ni? Alltså jag tycker på riktigt synd om honom om det är så, men jag vet inte. Alltså det är alltid så, man känner ju inte folk bara för att man tittar på deras videor. Ja, det kan vara världens creep.
Fast jag kom precis på att Olivia bor med mig och antagligen hade golat. Jo, men vadå, Olivia skulle ju på ett sätt kunna liksom... Jag betalar Olivia. Ja, men lite så. Alltså, du skulle ju på ett sätt kunna vara det. Och ja. Olivia liksom är typ rädd för dig och inser att jag måste hålla med henne. Gud, vad hemskt det var. Ja, det hade ju varit jättehemskt. Men som sagt, det hade ju kunnat gå. Fy. Men så är ju inte fallet. Olivia har... Nej, Janni är jättesnäll. Ja. Och Olivia är också jättesnäll. Jag har inte betalat dem för att säga det här. Och Sture är också jättesnäll. Ja, stilvis. Men Janni, vi sköter betalningen efter videon då, eller? Ja, men ska Swish som vanligt, eller? Ja, det låter bra. Okej. Okay. Ska vi ta nästa fråga? Samma summa som vanligt. 3,50. Kan man betala med 50-öringen på Swish? Annars, alltså jag... Nej, men jag är generös. Du kan få 4 kronor. Oh! Köp dig något fint. Ja, jag kan nog göra det. Perfekt. Fredags, eller helgen är kirrad. Ja. Ska vi ta nästa fråga? Ja. Ja. Vad tycker ni om manga? Hapalala! Oj. Då kommer alltså, jag säga återigen, manga. Bara vad är manga? Ja, men... Alltså det är den här japanska tecknade, va? Alltså, som... ja. Men det är det där anime. Ja, men det är väl liksom... Det är filmerna. Eller videos. Jaha. Det ja, men jag tänker på serietidningar och böcker. Mm, ja, det är manga. Okej. Okay. Jag läste en del när jag var liten. Eller alltså yngre. Det var helt okej. Alltså, jag läste bara hästtidningar och musiktidningar och hästböcker och deckarböcker där folk typ blev mördade brutalt för att det är något fel på mig. Jag prenumererade på min hästtidningen och på tidningen Okej. Okay. Åh, jag med. Så där har ni nog svaret på den frågan, tror jag. Okej och Kerrang. Det var bra grejer det. Nej, men alltså, jag har inte hittat någon som jag fastnat för. Alltså, jag har försökt, men nope. Nej, men jag... Alltså, japaner är väldigt duktiga på stories. Så jag läste det mycket när jag var liten. Men inte så mycket nu. Eller ingenting alls nu, faktiskt. Jag har helt tappat det. Men då gjorde jag. Men vi har ju sagt det här. Du kan ju inte läsa. Vi har pratat om det innan. Hon sa för några dagar sedan så erkände du att du hade en personlig läsare som läste åt dig. Det har inte jag någon minne av. Vi stod på altanen, vi hade precis tagit in kaninerna och så hintade jag om att du inte kunde läsa och du bara, jag har en personlig läsare. Men det var ju på skoj! Förnekelse! Ska vi ta nästa fråga, eller? Ja. Ja. Om ni skulle få göra en egen karaktär till spelet, vad skulle den heta, finnas, utseende med mera? Jag antar att det är rätt fri tolkning av det här. Alltså typ en NPC, eller? En karaktär, står det, så jag antar att det är en sån spelbar, kanske. Eller? Eller en NPC, om den ska finnas. Om det står finnas, kanske. Vad gör du där uppe? Kom nu. Alltså, jag vet inte. Alltså, jag hade ju velat ha en NPC som såg ut precis som min karaktär. Och den skulle heta Hailey Rainstorm. Och så skulle jag placera ut den på lite så här random ställen. Och så skulle folk gå fram till den. Typ som Sture loggar in. Och hon bara, kolla, där står Janni. Och sen så är det en NPC som säger, bamboozled again! Hahaha. Men kom igen, det hade varit jättekul. Jag hade ju gått blivit så arg. Jag vet! Alla hade blivit jättearga. Eller alla, alltså de som försökte prata med mig. Det hade varit jättekul. Nej, det är inte jättekul. Det är taskigt. Nej, det är roligt. Jag hade skapat en hund. Okej. Okay. Som hade sprungit runt och så kunde man trycka på den och så kunde den få följa med. Alltså en stor hund, alltså typ större än vargarna. Oh. Eller kanske i samma storlek. Gulligt. På vargarna. Och så hade man kunnat gosa med den. Oh. Olivia då? Men ni kommer ju på så bra grejer. Känner ingen press eller så, men det måste ju vara något bra. Jag känner ju att vi behöver antingen en militär som heter Gunsan eller en ridinstruktör som heter Lotta. Okej. Okay. Ja. Vad är det för fel på Dolly Gunilla då? Va? Sa du Dollar Gunilla? Dolly Gunilla. Ja, men hon har ju ett annat jobb. Ja, jo, det är sant. Nu kommer min häst bli level 15. Då får du byta häst. Jag har ingen mer att levla. Då får du köpa en ny häst. Nej, det ska jag göra imorgon när det kommer nya hästar.
Eller alltså på onsdag, det kanske är idag för de som kollar nu. Kan vi inte springa till Månskärbyn så kan vi kolla om jag kan arkeologa lite. Jag har redan arkeologat idag och jag hade jättebra utdelning av extra intressanta. Okej då. Wee! Så du menar att vi inte ska levla mer nu då? Nej, men ni kan levla, jag kan springa med er. Jag kan bara stå still och läsa frågorna och inte krascha. Men vi glömmer ju då Goldspur. Just det, ja. Ah, ja, men nu är vi halvvägs framme. Nej, okej, vi går här. Bergsväg. Ja. Oj, shit, oj. Oj, oj, oj. Hallå? Det var ingen som såg det. Jag har fått med min fot. Alltså jag printade så här frågan och för att se hela frågan så fick jag ju klicka på dela svaret först. Och då så kom ju kameran upp i bakgrunden så jag har så här bilder där min fot är med. Det är en katt med. Men jag kommer inte upp. Nej. Du får hoppa. Ska vi ta nästa fråga? Ja. När du gick i skolan, exempelvis mellanstadiet, var det så att du försökte var det så att du försökte passa in ha dyra kläder? Nej. Nej, inte heller. Aldrig. Vilken färg gillar du att ha på dina outfits? Beror det på vilken färg hästen är i? Ja. Ja, alltså det beror ju mycket på vad det är för häst. Det är ju inte direkt så att man skulle sätta på en röd outfit på en fux eller något sånt där. Men va? Det kan ju vara jättefint. Ja, eller beroende på vad det är för röd och vilken färg fux med. Ja, men typ allmänt. Jag hoppade i min stol, blir du jättefint. Men typ... Har ni att ni står? Okay. Ja. Men om det är jätteröd fux liksom. Mm. Nej, men då skär det sig ju. Ja, men det är ju det man försöker. Jag i alla fall tänker lite så att jag försöker matcha så att det ser bra ut på hästen också. Ser det inte bra ut på hästen, nej, men då byter jag häst och liksom om jag gillar outfiten. Mm. Och sen har jag alltid, ja, men jag kör alltid på svart sadel och träns. Även ifall hästen är liksom svart i färgen så är det oftast svart sadel och träns som gäller, eller brunt. Mm. Jag gillar alltså så här lite verklighetstrogna färger oftast. Alltså nu, just nu är det väldigt brunt. Jag kan göra så här så att man ser, oj, nu gör min häst jättekonstig. Så där så man ser lite mer dagsljus. Sadeln, alltså hjälmen ser svart ut från sidan, men uppifrån ser man att den är brun. Men väldigt mycket svart, brunt, vitt, grått, marinblå, röd och alltså inte så jättemycket med jättemycket blandade färger. Så det är liksom, ja. Mm. Det är verkligen stråget. Vill ni ha nästa? Ja. Vilket år började du med ridning? Min mamma hade hästar när jag föddes. Så jag vet inte hur gammal jag var när jag satt på en häst för första gången. Men det var gången, samma för mig. Så. Jag var typ 5 eller 6. Så någon gång på 90. Talet. Ja. Det är ett litet nej, barn. Det måste ju vara 2000-talet, Olivia. Nej. Du är bara 13. Nej, jag är inte 13. Jag är ju vuxen. Du säger okej, det. Okej då, du är 13,5. Nej. Ska vi ta nästa? Ja. Önskar ni någon specialgrej i spelet? Typ som att leda hästet, vilken... Hästet, det står hästen, det är bara jag som inte läser. Typ som att leda hästen, vilket vi redan kan. Kunna bygga upp egna hoppbanor. Mm-hmm. Kunna ignorera alla i spelet. Förutom de som är med i en klubb. Ja, eller i en grupp kanske. Det är med. Och jag vill kunna klappa mina hästar. Alltså ge hästen en klapp på halsen. Alltså på kommando. Eller så. Alltså att man har... Vad har vi inte en snabb knapp för? Ja, men typ, om man trycker på Y eller U. Typ. Eller T. Så ska man klappa hästen så som min karaktär gör nu på halsen. Och så att man ska kunna klappa hästen från marken på halsen också. Inte stå typ vad det nu är man gör. Klappar luften en halv meter ifrån och det kommer massa hjärtan. Och det ska inte komma hjärtan på den här funktionen. För det tycker jag förstör hela grejen. Alltså visst, det är väl jättegulligt att det kommer hjärtan för att man klappar hästen. Men man klappar ju inte hästen ens. Nu du klappar luften. Mm. Nästa. Ja. Vart är ni? Jag springer ner till en plupp. En plupp. Jag är snart i mål. Är jag pluppen? Oh. Nej, det var till Olivia jag sprang. Alltså, ni två hatar ju mig. Nej, nu rymmer jag. Bye! Var är du? Hej då, vad tycker ni om Tivoli / Nöjesparker? Var är du? Men jag rymmer ju hemifrån, då kan jag ju inte säga vart jag är. Det är ju liksom ska jag kicka dig eller? Nej, inte igen! Alltså, kolla Sture, nu har jag på video
hur elak du är. Så fort jag inte gör som hon säger, då ska hon kicka mig från klubben. Ja, men du försöker ju rymma hemifrån. Du får inte rymma hemifrån. Jag gör vad jag vill. Nej. Jag sitter fast. Ja, så går det när man hotar mig. Jag skojar ju bara. Mm. Vi är på väg till Månskärebyn. Är du där och arkeologer och har dig, eller? Svara på min fråga. Vad vi jag tycker om nöjesfält? Nöjesparker och Tivoli. Det är trevligt. Alltså jag tycker det är jättekul att åka typ karuseller och berg-dalbanor och så här. Men jag med. Alltså jag tänker typ Tivoli, då tänker jag på sådana som de flyttar runt. Och det känns typ mer osäkert på ett sätt. För jag vill ju på ett sätt tro att de kollar dem mer noggrant eftersom de måste sätta ihop dem varje gång. Men samtidigt, alltså när de plockar isär och sätter ihop, alltså jag känner att det borde ju typ vara lätt att någon så här glömmer en sprint här eller där. Tappar eller bort en liten sak där. Och så bara, oj då. Det låter som att det skulle vara jag och Olivia som skulle ha Tivoli. Oj då. Whoops. Nej men alltså, jag tycker det är kul, men jag hatar hur det har blivit att det är så fruktansvärt långa köer när man ska åka en karusell eller så. Mm. Så det tar bort charmen, helt för min del. Mm. För det är inte så kul att typ köa en timme till en attraktion och sen så så är den slut på typ 2 minuter. Ja, det blir liksom inte värt det. Kolla vilka elaka små fulingar som sprang förbi där borta. Men vi är snygga. Men jag kanske inte pratar om er. Jo, det gjorde du. Det finns ingen annan här. Wow, nu var storhetsvansinnet drivit henne till vansinne här alltså. Olivia, det finns ingen annan här. Det är bara jag. Ska vi ta nästa fråga? Va? Jag kommer in och slår dig. Det gör du inte. Då kommer jag skrämma dig. Nej. Och hitta en spindel och kasta på dig. Kom igen, det blir kul. Men nästa fråga istället. Okay, så får jag fundera på om jag ska slå dig eller inte. Nej! Alltså jag har ju video på att du håller på att hota mig. Nej, men det är bara för att du är dum. Det är jag ju inte. Jag har ju enbart varit snäll. Du dummar dig mot oss. Vad har jag gjort? Du säger att du ska rymma ifrån oss. Det får du inte göra. Då får man smisk. Ska jag ta nästa fråga? Eller? Henne. Nej. Nu flyr hon. jag arkeologar ju. Nu nej, hon flyr. Nej, jag är inte. Jo. Vilken häst rider du oftast på om det inte är den du levlar? Olivia kommer säga Tossan, inom parentes. Och då stod det i frågan. Ja. Sötaste. Alltså ja, det är väl Tossan och min ja, startis skulle jag trodde säga. Du tänkte säga Danny. Han får ingen kärlek. Nej, hon tappade bort honom. Ja. Han var kidnappad, det var inte mitt fel. Han var kidnappad i hagen. Han syntes inte på mitt konto, okej? Nej, alltså det var det sjukaste. Sturis då? Alltså, nu för tiden så har jag ridit väldigt mycket på min Appaloosa, den där svartvita Appaloosan. Mm. Men det är bara för att den är snabb och söt. Ja. Hallå? Hallå? Jag såg dig. Nej. Jo. Jag tror det var du. Men annars så rider jag också väldigt mycket på kungen. Den svarta åldernbörjaren. Och som min starthäst. Och sen om jag ska ta bilder till Instagram eller om jag ska filma något. Alltså det är så olika. Mm. Alltså jag, ibland så tar jag bara ut min starthäst utan att ta bilder på dem. Alltså, ja men som när ni skulle fota, Olivia skulle fota och jag så här bjöd in mig själv och bara jag ska vara med. Ja. Och då tog jag min starthäst liksom. Alltså jag väljer väldigt ofta honom bara för att han är söt. Men jag tror inte att jag har någon. Valt alla hästar av en anledning liksom. Ja. Man äger ju dem av en anledning. Mm. Men annars så försöker jag variera väldigt mycket på min Instagram vilka hästar jag lägger upp bilder på så att det blir väldigt, väldigt olika. Jag tror inte jag har någon favorit så. Nästa fråga är, har ni varit i Falun någonting? Nej. Mm, jo, någon gång har jag nog varit det. Jag kan inte minnas att jag någonsin har varit där. Jag tror jag bara har åkt förbi. Jag har inte liksom stannat, men jag har åkt förbi. Vilken är eran favoritblomma? Det är också samma fråga. Liljekonvalj eller gulviva? Du sa tulpaner, Sture, och Olivia sa liljekonvalj eller gulviva. Ja. Har jag du sett att det växer gulvivor där ute vid gården? Ja. I need to google. De är jättefina. De luktar så gott. Mm-hmm. Men är inte du pollenallergiker? Bara lite. Okej. Okay.
Men jag har blivit på senare år. Jag har inte varit det innan. Men ja. Men de luktar gott, så det är värt att köra ner näsan och dofta lite. Jag har det såna där. Ja. Med gula. Jag fick en hicka. Jag tycker väldigt mycket om violer. Små söta violer liksom. Är de blå och lila, va? Mm. Lite de är fina. Också. Jättesöta. Nästa fråga är, tror ni kommer vara vänner för evigt, alltså tills ni dör? Ja. Det beror ju på, om vi dör i övermorgon så hoppas jag att vi inte blir ovänner till dess. Men annars, alltså det är så himla svårt, för att jag har ju liksom haft kompisar, ja, men på högstadiet, så jag tänker liksom att, ja, men vi kommer alltid vara vänner liksom, för vi är så tajta nu, men sen nu, alltså ganska många år senare, alltså visst, jag är väl fortfarande vän med dem, men jag umgås ju inte med dem. Men de kanske hade andra intressen än vad du hade. Och då blir det lätt att man glider ifrån. Och alla vi tre gillar datorer och så. Så det är no take backs. Just det. Vart är ni ens? I Hillcrest-banan. Jaha, okej. Okay. På väg i mål. Jag väntar på er vid målgången här. Nej, men jag hoppas ju det. Jag hoppas att ni vill vara vän med mig jättelänge. Ja, för att det är samma. Det är liksom mina så här favoritisar. Alltså man ska inte favorisera vänner och så, men ni är alltså två av mina favoriter. Två av de bästa. Ja. Hur tror ni att sociala medier, Instagram, YouTube, Facebook och allt kommer att se ut om några år jämfört med idag? Oj. Jag tror det beror på väldigt mycket hur de utvecklar artikel 13, faktiskt. Alltså i alla fall här i Sverige. Ja. Och alltså jag får så mycket frågor om artikel 13 och jag känner att jag orkar inte bry mig. Googla. Ja, men alltså det är så här, vad tycker du om det här? Och jag känner ändå att jag kan inte påverka. Så jag känner att jag orkar inte bry mig. för att det är liksom, oavsett vad jag gör så kommer de inte. Jag tycker fortfarande att det är sjukt att gubbar som inte har, ja, det var säkert några tanter också, men som inte har en aning om vad de håller på med ska hålla på och bestämma över saker. Så det är liksom, det är min åsikt om hela grejen. Ska vi springa till du så ni kan arkeologa där också, eller? Va? Jag hickar och jag hinner inte mjuta micken. Åh nej. Hickar du en gång till eller du skyller mig 1000 starcoins? Det här är varför jag har skulder på miljoner. Sture har kört med det där i 6 år. Japp. Och du vet hur mycket jag hickar. Åh nej. Oops, så nej. Går det när man är en utpressare. Och utpressar det, Sture. Alltså det är ju en smart business-sak, för att folk hickar ju hela tiden. Ja. Mm. Kom igen då, Olivia, hickar då. Kommer nya hästar imorgon, är lite fattig. Ja, men vad tror ni om sociala medier? Jag vet inte, det är så svårt att säga. Mm. Det är liksom som... det är ju typ jämföra med MSN, det trodde man ju skulle finnas kvar för evigt. Men ja, men precis. Det är ju... MSN. Jo. Nej, men alltså om vi säger om 3 år så kanske folk tycker att Instagram är typ helt ute och ingen använder det och ja, men sådär. Så, alltså, ja, det är då jättesvårt. Kanske det kommer någon ny app som är mycket, mycket bättre liksom. Mm. Man vet inte. Brum, brum. Ska vi ta nästa? Ja! Den här frågan tänkte jag ta med den bara för att det är så kul att folk inte kan läsa. Det står, vad använder du för program att när du lägger till solarna på sitt Insta-feed? Jag vet inte riktigt. Jag tror det blev rätt stavning. Ja, jag tror det med. Men alltså jag känner att det står liksom, om du klickar på mitt konto så står det under där mitt namn och allting står. Det står vad jag använder. Det är jättelätt. Jag vet inte. Jag har ju skrivit det där bara för att folk frågar det hela tiden. Jag orkar inte sitta och svara på samma sak hela tiden. Det kändes väldigt tjatigt, så det står där. Mm. Det står ju liksom där av en anledning. Mm. Vad hade du ändrat på i din barndom om du fick välja vad du vill? Det där är ju också så svårt. För att det är ju... Men om vi säger att du fick ändra på det utan att någonting nu ändras. Alltså det fick liksom ingen konsekvens att du ändrade på någonting i din barndom. Mitt gymnasieval. Var du ett barn då? Ja, nej jag vet inte. Eller fortfarande. Jo, alltså barndomen ish. Mm.
Mitt över, jag kan inte hoppa. Men jag tänker på barndomen, jag tänker på när jag var liten. Alltså liten, liten. Ja, på ett sätt gör man ju det också. Men det är att jag kommer inte ihåg så jättemycket från den tiden. Så att det är därför jag kommer att tänka på gymnasietiden istället. Mm. Olivia då? Men jag hade nog velat stå upp lite mer för mig själv. Mm. Och liksom, när jag väl ville göra någonting, att jag faktiskt vågade göra det istället för att jag inte gjorde det, som det är nu. Mm. Jag vet inte. Alltså jag hade väl mer velat ändra på hur folk, eller folk och folk, alltså min familj var mot mig när jag var liten. Det är väl typ det, men det vet inte, det är ingenting som jag själv kan ändra på. Alltså hade det varit något som jag kunde ändra på så hade jag nog, jag vet inte, alltså krigat lite mer för att få göra saker jag ville typ. Ska vi ta nästa? Yeah. Finns det något som, ja, jag var ju med Sture, men hon lämnade ju mig. Jag travar iväg. Jag travar. Vi rider väl mot cirkusen antar jag. Ja. Finns det någonting du verkligen ser fram emot sommaren slash hösten 2019? Halloween. Ja, Halloween och flytta. Flytta och sen ha Halloween i nya huset. Ja. Yes. Om alla vill åka till mig i år också. Det får vi se. Eller till oss blir det kanske. Det får vi också se. Så vi är enade om Halloween då. Ja. Ja. Mm? Eller jag vill gärna fylla år också. Det är alltid kul att kanske få tårta på sin födelsedag. Men sen är det Halloween. Ja. Kan ni ta upp... Va? Jag som inte kan läsa igen. Jag har tagit kort på dina fötter här, Olivia. Yes. Kan ni ta upp om hur det är att äga ett djur om ni inte har gjort det? Jaha! Alltså om vi inte har gjort, pratat om det innan. Jag tänkte, hur ska vi kunna ta upp det om vi inte har ägt ett djur? Jag läste frågan jättefel. Hur det är att äga ett djur? Ja. Vad säger ni? Alltså jag vet att ni har haft djur båda två liksom också. Alltså det är ju ett ansvar. Mm. Det är som ens lilla barn. Ja. Ja. Ja, men, ja. Jag har ju dessvärre bara ägt katter. Men jag har ju varit medryttare liksom på hästar också. Men de ägde jag ju inte. Så jag kan ju inte direkt kanske räkna med dem. Men som sagt, det är ju fortfarande ett ansvar. Det är ju liksom ett annat liv du tar hand om. Mm. Jag tänkte levla bara för att bara för att jag kom hit liksom. Alltså jag tänkte göra tävlingen. Nej men alltså det är någonting som man konstant har ansvar för. Alltså jag vill inte klappa hästen. Jag är nojig med mina djur också. Så jag typ bara, om hästen hostar, jag bara, nu är hon sjuk! Om katten snörvlar så säger jag, nu är han sjuk! Och alltså det är, ja. Ja. Ja men det är ju liksom hela det som är ansvarsbiten. Att det är jättejobbigt att äga djur när det går dåligt eller om någonting händer, då är det jättejobbigt för att man tycker om sina djur så pass mycket så man vill ju inte att någonting ska hända. Nej. Men saker händer för att det är liksom naturens gång att någonting händer. Mm. Alla ska liksom dö någon gång ibland. Och alltså det... jag får lite så här vibbar av att ja men alltså din mamma eller pappa tar ju fortfarande hand om dig, de har ju också liksom ett ansvar. Mm. Ja, alltså på något vänster så drar min hjärna det till att ja, men det är ju precis som att vara en förälder. Ja. Jo, men det är ju det. För de har ju som sagt ansvaret till att personen har liksom tak över huvudet, har mat på bordet och liksom gör det den ska göra för att liksom komma framåt i livet. Mm. Och ja, det är alltså, det du gör med ditt djur också. Ja, alltså jag tycker att man ska prioritera sitt djur först. För alltså jag gjorde det när jag gick på gymnasiet. Alltså jag hade bara mitt studiebidrag att leva på. Ni hade betalat hyran och allt så här. Så alltså, det var typ en 1000-lapp i månaden. Och nu i efterhand så fattade inte jag hur jag fick det att gå runt. För ni hade betalat alltså hyran och ja, men, typ en elräkning. Och jag hade typ inga andra räkningar där. Men alltså ändå, jag skulle ändå liksom köpa mat och kläder allt möjligt för den där 1000-lappen. Och så hade jag två katter. Jag såg alltid till att bunkra upp med kattmat och kattsand och så här. Och sen spara undan pengar till katterna så... Jag hade ett sparkonto, det hade pengar. Alltså vi säger att någon av katterna skulle, jag vet inte, ramla ut genom ett fönster och bryta ett ben. Alltså vad som helst. Djur hittar på saker. Och alltså även om det liksom handlar om att jag fick leva de sista 2 veckorna i månaden på nudlar varenda månad, så såg jag liksom ändå till att katterna skulle ha det de behövde först. Och det är liksom, man får ett helt annat tänk tror jag när man får ansvar för ett djur så. Ja. Ska vi ta nästa?
Vad brukar ni underhålla er med när ni är sjuka? Sova. Ja. Jag brukar ju duscha. Det beror nog lite på vilken sjukdom man har fått. Typ. Bara ha en vanlig förkylning och typ lite febri och snorig och så. Då brukar jag väl typ, alltså mer eller mindre göra det jag alltid gör. Alltså jag brukar försöka ändå, alltså ta mig till stallet och så. Alltså det beror ju helt på hur sjuk jag är. Ja. Men ändå försöka göra saker. För att jag känner att jag mår inte bättre av att bara ligga och jäsa typ. Om jag inte är så pass sjuk att jag behöver vila. Mm. Men alltså om vi säger att man har typ maginfluensa eller någonting, då är det väl typ bara gråta och hoppas på att det går över. Jag duschar jättemycket när jag är sjuk. Av någon anledning, jag vet inte varför. Men det känns så här bra att typ, ja men duscha och kolla på film i sängen. Och äta godis fast om man är så här förkyld. Och så känner man ingen smak. Och så äter man godis fast man inte vet vad det smakar. Alltså man känner ju ingen smak, men man vet ju att det är gott egentligen. Så fortsätter man äta, det är bara jag som gör så. Nej. Det är så jävla dum i huvudet, alltså egentligen. Det är så slöseri på godis. Så jag hade kunnat äta vad som helst egentligen. Jo. Jag är nere vid Morland, jag vet inte vad ni var. Ja, men hur? Vadå hur? Jag sprang det, jag gjorde ju inte tävlingarna. Men du sa ju innan att du skulle springa tävlingen för att nej, du jag sa att jag höll på att göra den. Jag hejdade mig i sista sekund. Jag jaha, men jag har ju stått uppe vid cirkusen i typ 3 minuter och väntat jaha, på dig. Förlåt. Jag tittade på en spådomsgrej med Idris och sen sprang jag som en vilding. Helvild var jag. Åh, det hemifrån då? Nej, det gjorde jag inte. Jag bara sprang. Och jag kommer få fart. Nej. Jag körde fast istället. Ja, har ni något annat ni brukar göra när ni är sjuka? Nej, men det är ju som du sa, liksom att det beror ju på vad det är för sjukdom man har råkat ut för. Jag vet att om jag är förkyld och har feber med min förkylning, då försöker jag faktiskt att sova rätt så mycket för att jag orkar inte göra någonting annat. Jag känner mig bara nästan värre om jag försöker göra någonting. Men säg att jag har ont i armen. Ja, men då visst är det ju ingen direkt sjukdom, men då försöker jag ju ändå så vara aktiv och hålla igång och göra sakerna som jag brukar göra liksom. Ja, så när jag väl får feber så får jag ganska hög feber, så då blir jag helt däckad. Så jag ligger i princip bara och sover, och sover jag inte så kollar jag på typ serie eller någon film eller så och bara tar det lugnt. Det är ju liksom det man egentligen ska göra när man är sjuk. Man ska ju bara ta det lugnt. Ja. Vill vi ta nästa? Ja. Om du fick lägga till 3 nya utrustningsgrejer, vad skulle det vara typ grimma? Grimma är nice. Sen hade jag velat ha en förbigel. För det hade sett snyggt ut om man gjorde en hoppoutfit. Och sen hade jag velat uppdatera trendsen lite så de såg lite mer verklighetstrogna ut. Och Sturis? Jag sitter och håller med i allt det som Olivia säger. Jag hade velat ha täcken och ländtäcken. Tänk hur mysigt att ha så här, ländtäcken. Alltså stora täcken på hästarna så att de kunde ha pyjamas i stallet. Oh! Tänk vad Instagramvänligt. Vill ha. Och så kunde man ha så här alla täcken i samma färg. Alltså på hästarna. Så att stallet hade liksom en egen färg så alla hade det tillsammans. Alltså alla skulle ha likadana täcken. Och sen så vill jag ha ländtäcken. Och så kunde man ha ländtäcke på hästarna som inte är köldtåliga. Och så skulle de bli köldtåliga när de hade ländtäcke. Jag håller med om de där grejerna också. Ja. Och jag vill också ha en brösta. Och det vill jag ha särskilt. Alltså absolut i hoppoutfits. Men jag tänker till västernoutfits. Och sen grimmor och grimskaft. Och att man inte bär grimman eller grimskaftet som en handväska efter sig. Som man gör när man leder hästen nu. Utan att man faktiskt går bredvid hästen och håller den, alltså som man leder en häst helt enkelt. Ja, nu ser det ju nästan ut som man släpar hästen. Ja, alltså det ser jättemärkligt ut. Ja. Men jag måste, för alltså jag tycker det är kul att använda den funktionen, alltså när jag tar bilder och så. Men alltså jag tycker den är svår att få snyggt för att det ser, alltså nu är vi så vana vid det. Men ja, och sen att hästen ska vara smidigare och följa efter den på ett bättre sätt än vad den gör nu, för nu är den ju väldigt, det är lite stel. Klumpigt så att säga. Ja. Ska vi ta nästa? Ja.
Vem av er är blygast, smartast, roligast och jobbigast? Jag är dummast. Nej, det var inte med. Nu lägger du av. Nej, men om vi ska bara ta oss tre så tror jag att jag är nog blygast. Nej, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Jag tror ju jag är blygast. Jag tror jag är blygast. Well, vi har ett problem. Nästa fråga. Nej, jag tror inte jag är blyg. Jag är mer typ så här. Alltså, om det är någon jag inte är intresserad av att prata med, då pratar jag inte med den personen. Det handlar inte om att jag är blyg. Jag är bara dryg mer, kanske. Du har ett no bullshit-filter, helt enkelt. Vem är smartast? Alltså, jag vill ju liksom inte säga att någon av er är smartare än den andra. Det känns ju lite taskigt. Nej, men det är liksom... Ni är smarta på så olika sätt, skulle jag säga. Alltså, när det gäller olika saker. Det är ju ingen av er som är dum på något sätt. Men, ja. Nej, man har ju sina styrkor i olika grejer, liksom. Mm. Så... Springer vi till vårt pinta nu? Ja. Ni tänkte springa utan mig. Nu rymde ni hemifrån. Nej. Jag var inte springande, det var därför jag sprang. Vem är roligast? Båda. Allihop. Är allihopa roligast? Alltså, ja, men det är det jag menar. Det enda jag kan tänka på nu är Stures hej hej. Hej hej. Alltså, som sagt, vi har ett problem. Vi kan inte komma fram till vem är jobbigast? Alltså, jag kan ju erkänna att det är jag som är den jobbigaste. Men jag kan ju också erkänna att jag är rätt så jobbig ibland. Hur också. Jobbig tyckte du att jag var när jag satt och sjöng Pen Pineapple Apple Pen när vi skulle livestreama? På en I rest skala my från case. 10 typ 6. Det var ju inte jättejobbigt, men det var ändå så lite jobbigt. Ska vi ta nästa? Eller vi kan inte enas av någonting. Nej. Här har en bild i bakgrunden på när Olivia håller på att bre sina mackor. Oh. Vad tycker ni är en bra SSO-instagram? Hur ska bilderna och texterna vara gjorda / skrivna? Med tanke på typ hälften av mina bilder som jag lägger upp är bara med en emoji, bara för att jag vet inte själv vad jag ska skriva. Nej, men det är jättesvårt att veta ibland så här. Alltså, jag brukar ju mest skriva typ vad jag har gjort. Ja. Alltså utanför spelet. Och ibland lite vad jag har gjort i spelet också eller så. Men jag skriver exakt det jag känner för. Och jag vet inte om folk gillar det eller inte. Alltså då gillar man inte, så det är bara att låta bli att följa. För att jag tycker det är jätteolika. För det känns som att jag följer inget konto som jag följer bara för att både bilderna och texterna är så himla bra. Utan det är antingen eller. Vissa följer jag för att de har jättefina bilder. Och vissa följer jag för att de har jättebra texter liksom. Så att, alltså, det är svårt. Jag tror att de... Det märks väl på personen som har kontot om den gör det för att få följare eller om den skriver texter eller tar bilder för att den tycker att det är genuint roligt. Mm. Nej, jag vet inte. Jag följer i princip bara folk ifrån klubben. Jag har inte koll på vad andra håller på med. Sen är det så här, jag blir sjukt inspirerad när man kommer på något sånt här konto som håller på med edits och typ om man har världens historia om sina hästar och jag bara wow. Alltså, nu gjorde jag det igen. Nu levlar jag, fast min häst är full levlad bara för att det är av gammal vana. Ja, men nu har jag har också gjort halva tävlingen innan jag inser vad jag håller på med. Ja, men för fel på mig. Killings. Men vad ska jag med dem till? Alltså, jag är ju nästan miljonär. Och miljonär är man alltså när man har 10 000 Eurovik shillings. Jo, men det kommer som sagt nya hästar imorgon och då kan du köpa hästskor till dem. Men alltså, jag har ju hästskor och så bara byter jag bland dem. Alltså mellan dem. Jaha. Färdig! Är din häst levlad nu? Jaha, nej, jag syftar mer på att jag är färdig här. Jaha. Där vi är. Jag tänkte bara, vad? Din häst kan väl inte vara maxlevlad om du inte... Nej, den är bara level 9. Åh, oh, wow, 20 shillings. Nu kan jag lyxa till det. Ja. Vart vill ni åka nu? Jag åker med. Vi åker till Figge då och köra den rundan till Vildel, eller? Okej, okay. Mm. Bye! Bye! Nästa fråga är, hur ofta svär du? Oj då. Hela tiden. Alltså, jag kände väl lite att jag har ju ett filter när jag spelar in videor. Alltså, jag skulle inte säga att jag är fake eller inte är den jag är. Men jag tänker ju lite mer på vad jag säger kanske. Och hur jag säger saker. Men alltså, utanför YouTube så är jag ju lite av en så här
den gamla stilens sjöman, skulle jag säga. Och jag har ganska kreativa svordomar ändå, så vill, alltså det vill jag nog erkänna. Ibland. Ja. Nej, men jag svär mycket. Det är väl inte så bra, men Ja, men jag, alltså jag tycker att det spelar ingen roll så länge man inte, alltså jag skulle ju aldrig gå in på en förskola och börja skrika könsord. Men alltså när det bara är du och jag hemma och Magnus liksom och djuren, vad spelar det då för roll om vi går runt och svär? Ja, men lite så. Det är ju, ja. Och Sture då? Du är den värsta av alla. Ja, lite så faktiskt. Jag skojar alltså, bara. Alltså den enda gången jag försöker då inte svära, det är som sagt när jag är med i de här videosarna. Ja, visst, ja, vissa svordomar kan slinka ur lite då och då, men som sagt, jag alltså behärskar mig något så fruktansvärt i de här videosarna. Oj, oj, oj. Ja, men det ibland kan jag så här glömma bort att vi spelar in och så bara slinker det ut något och så bara, oj då. Ja. Åh, nästa fråga är jättehemsk. Åh nej. Men jag printar den bara för jag vill veta vad ni två säger. Ja. Fast du måste också svara på det. Ja, du är ute och kör ensam. Du råkar köra på en katt. Du ser att den lever men lider något oändligt. Vad gör du? Det här är min mardröm att köra på djur. Men du har ett körkort nu och du är ute och kör. Okay. Du är ute och kör limon själv. Åh, oh, en limo? Ja. Oj då. Nej, men vad gör man? Jag hade ju ringt någon djurklinik. Mm. Och tagit djuret dit. Om det nu var liksom ett litet djur som är välkommen på en djurklinik. Men, alltså det är en katt. Ja, men då hade jag ju, ja, kanske inte en djurklinik man ringer heller. Jag vet inte vart man ringer om det sker, men jag hade ju gjort det. Mm. Nej, men alltså fått tag i någon. Och alltså, rädda den. Ja. Nej, men jag hade försökt så långt det gick och försöka få tag i någon veterinärklinik som hade öppet eller alltså något sånt där ställe där de kunde ta emot den. Och om katten var så pass skadad att den inte har någon möjlighet att överleva, alltså den har typ brutit ryggen och alla sina ben och alltså visst det hade gått att laga den, men alltså ja. Men alltså den lever bara knappt och typ hostar blod och så här, då hade jag nog ringt någon av min mammas grannar, för de bor ju på landet, alltså det är mycket jägare och så, alltså någon som hade kunnat avliva den på ett fort och humant sätt eller vad man ska säga, alltså så att den slapp lida om jag verkligen inte fick tag i någon som hade kunnat rädda den. Ja, det beror liksom lite på hur den hade varit skadad, men hade den varit så skadad att den kommer inte få ett värdigt liv oavsett hur mycket man gör, så hade jag nog själv avlipat den på plats, för att det är det mest humana man kan göra istället för att låta den lida och att man ska vänta, så hade jag nog avlivat den själv. Det var hemskt. Alltså det är på riktigt min mardröm att köra på ett djur. Och jag ändå har haft körkort i ganska många år, men jag har aldrig kört på någonting, alltså mer än typ insekter. Mm. Jag blev påsprungen en gång av en hare. Va? Ja, alltså jag körde faktiskt på den vägen som vi åker när vi åker ut till gården, Olivia. Mm. Jag minns faktiskt inte av vilken anledning, men det här var några år sedan. Och det var inte snö ut i alla fall. Så alltså, någon annan årstid än det var snö. Och jag kör ganska långsamt av någon anledning. Jag tror att det kan ha varit dimmigt eller någonting, så jag körde inte jättefort. Och sen så har jag bara ett dunk i sidan av bilen och jag bara, va? Och jag bara, nu är det aliens eller mördare som hoppat på min bil. Nu dör jag. Men så kollar jag så här vid sidan och då ser jag liksom i backspegeln att det är en hare som så här skakar lite på oss. Jag bara springer iväg jättefort åt andra hållet och jag bara, okej. Så jag blev påsprungen av en hare. Lite random sådär. Nästa fråga är, hur bor ni? Alltså stan, landet, stort, litet och så vidare. Jag bor i en lägenhet med min sambo. Bor du stort eller litet? Jag bor i en tvåa. Mm. Jag vet inte hur många kvadrat. Men det räcker. Mm. Och jag och Olivia bor ju på samma ställe. Så. Ja, vi bor i ett villaområde. Jag tycker det ändå är ett ganska stort hus. Ja, det beror på vad man jämför med. Det är ju inte stort med huset vi ska... Jämfört med huset vi ska flytta till så är det här ganska litet. Ja, men jag menar det räcker ju... Alltså till oss? Ja, ja. Ja, ja.
Men vi har... Vad har vi? 3 sovrum om man räknar datorrummet som sovrum. Och sen 2 badrum och kök och vardagsrum och hall och altan och trädgård och så här. Alltså så att jag tycker ju inte att vi bor litet så att vi bor trångt. Nej. Brukar Olivia äta kött hos dig eller är hon vegetarian just nu? Ja, Olivia. Alltså jag är väl en blandning. Jag skulle inte säga att jag är en vegetarian. Men jag äter väldigt mycket vegetariskt för att jag ser ingen mening med att stå och göra 2 olika maträtter när vi ändå kan äta samma grej. Så när vi äter hemma vid så är jag ju oftast vegetarian eller vegetariskt liksom. Mm. Och när vi äter ute så brukar jag äta kött. Mm. Jag är färdig. Oh. Men vart ska vi nu då? Stigen. Stigen. Jag tänker inte göra den för jag vill inte riskera att få nätverksfel under videon. Eller potatisfel som det heter nu. Alltså senaste gången jag har gjort den här stigen och det har ramlat ner potatisar och jag har plockat upp dem så har jag fått nätverksfel. Så därför, alltså jag råkade säga fel till Olivia innan. Så jag sa potatisfel för det var indirekt det var. Men jag kan rida med er. Om du skulle behöva sälja alla dina hästar från 2 olika raser, vilka skulle det vara? Men, va? Alltså, förstår du inte frågan, Olivia? Du måste sälja alla hästarna i en ras som du äger. Alltså till exempel alla dina pintoaraber. Nej, men jag skojar. Alltså, jag sa ju bara det som ett exempel. Jag vet att du inte ska sälja Tossan och Danny. Jag säger tinker och nordsvensk. Ja, men det var det första. Ja, men precis, det var det första som slog mig också. Men samtidigt så vill jag ju inte bli av med mina nordsvenskar i nya modellen, så jag säger tinken och ja, men typ mitt danska varmblod eller något sånt. Typ. Alltså tinkerhästarna och de gamla nordsvenskarna, de är jättefina, men jag använder dem aldrig längre. Jag ändrar mig. De ser så roliga ut typ, ja, när de rör sig. De var aggstjärtar. Jag ändrade mig. Jag tar tinken och tjejrästarna. Åh nej, jag glömde den hästen. Åh nej, ja, då hade jag nog behållit min tinke för den är i alla fall svart. Nej, det är ju min kiri också. Får jag ta bort 3? Nej. Vad är du för hemsk människa? Jag tar bort... Jag fick potatisfel. Åh nej. Det var därför jag inte vågade klicka på att göra tävlingen. För jag vill inte få nätverksfel mitt under inspelningen. För då får... Alltså Frapp som jag spelar in med, det får jätteproblem då. Det är bara, vad ska jag göra? Jag förstår inte. Nej, men då tar jag bort nordsvensken och kiren. Då får jag stå ut med tinken. Alltså jag vet... Jag tror... tjejen och... Men ska vi inte vänta på Sture som fick potatisfel? Jo. Jag står bara gör en volt här. Men ni kan springa ner till bergspasset. Jag är på väg in. Okej. Så kommer jag dit. Oh my god, det är Evelina Silverlight lagar in. Nej, jag måste bli hackad. Alltså, den enda jag kan känna att jag vill sälja det är typ tjejen. Sen gillar jag mina hästar. Ja, alltså jag tycker om dem också, men alltså det är just de jag känner. Om jag var tvungen, om någon sa du får aldrig mer spela om du inte säljer alla hästar som du äger i 2 raser, då hade jag valt dem. Aj, jag sprang in i ett träd. Ajis. Sista frågan som jag hade printat. Ja. Vad tycker ni om serien Grey's Anatomy? Enligt mig är det den bästa serien i världen. Ja, vad säger ni? Ja, eller ja, jag håller med personen. Det är en jättebra serie, jag har sett om den typ 7 gånger minst. Jag har inte sett klart den än, för Sture fick mig att börja titta. Och så har jag kollat, jag sträckkollade. Och sen tappade jag bort mig någonstans. Jag vet inte var det var, om vi typ... Jag vet inte varför. Jag tog bort avsnitt. Ja, där var det. Och sen så fanns det liksom inte mer att streama där. Och jag bara, meh. Och sen så blev det liksom inte att jag tog upp det igen. Så jag måste kolla vart jag avslutade. För det borde ju finnas kvar på Viaplay.
vart jag fick. Jag vet inte om de har tagit bort det nu totalt. Eller la in ny säsong. För det brukar de göra. Jag får helt enkelt läsa typ vad som händer i avsnittet och kolla vart jag känner igen mig. Ja, alltså jag har typ 2 avsnitt kvar tror jag på säsong 8. För jag har varit lite lat. Jag har typ glömt av serien och så. För jag hittade Game of Thrones istället. Och så kollade jag om den och så var det lite... Ja, skitsamma. Lång historia kort. Jag måste se om typ säsong 8 för att hänga med. Men jag tycker att serien är jättebra. Mm. Jag rekommenderar den till alla. Ja. Har du sett den, Olivia? Ja, jag följde den när den gick på TV helt slaviskt. Men sen så tyckte jag den spårade lite och då slutade jag kolla. Nej, Olivia. Ja, men det var ju... Nej. Nej, men det var ju massa draman hela tiden. Nej, nu vill inte jag vara orange. Eller nu vill inte jag vara blå längre. Ja, men... Jag tyckte den ju var intressant de första säsongerna. Sen spårade ju. Alla bara dog. Ja, men vi är väl färdiga här nu då, för vi hade inga tävlingar kvar. Jag vet inte riktigt hur länge vi har suttit här. Ja, men jag har inga... Nej, fråga menar jag. Jaha, okay. Vart är ni? Är ni nere vid sjön eller? Ja. Kan komma dit så att vi kan säga adjö tillsammans. Och sen, jag tänkte försöka få upp den här videon... På onsdag morgon, tror jag. Eller om jag lägger upp den efter. Nej, för att onsdag så tänkte jag göra en hästköparvideo. Så den här lär komma upp på torsdag, tror jag. Här i sanden och så. Ska vi vara i sanden? Ja. Okej. Det blir inte fint här. Blir det inte fint här? Jag frågar, eller blir det inte fint här? Vill du stå jag tyckte på ett annat ställe? Det blir inte fint här, men vi kan väl stå här. Så. Och så säger vi adjö och tack för att ni tittade. Och hej då. Vänta. Hej då. Nej, inte så Sture. Det var inte det du sa förra gången. Hej då. Nej, inte hejdå. Så. Adjö. Hej då. Hej då. Adjö.